Paul. Shine med returen, fick den till Jenkins som är glad i att skjuta. Han dunkar i den bollen, det är inte Jenkins. Så här brukar man inte se. Rönnqvist kommer runt en screen. Har inte läget. Jenkins går upp för en lång trea där, sätter den. Ja, ibland har man flytt. O'Reilly drar i den för Köping och så är det Jenkins som sätter. Men man vill ju heller inte tvingas till de där panikskotten med någon sekund kvar bara på skottklockan. Där går Jenkins upp och sätter det. Ja, den skulle till Gerke men den hamnade hos Smith. Så kommer Luleå och springer. Jenkins för tre, sätter den. Det är Rianti Jenkins. Bollen till Arvidsson till slut. Som går upp mot, ja, bollen hamnar hos Jenkins. Det går fort där.